Jag förstår att ni har väntat och längtat och nu är den äntligen här. Shein haul del 2. Sist jag gjorde en haul därifrån så hade jag lite problem att hitta vilket det korrekta namnet var. Men det rätta uttalet är alltså Shein och inte Shein, som jag fortfarande säger utanför kameran. Vill man göra ett köp därifrån så tycker jag att ni ska kolla in min del 1 som jag länkar till er här nere. Där man får lite tips att tänka på inför köpet. Jag tänkte börja med en klänning som egentligen inte är en klänning, utan den kommer så här. Men man kan själv välja om man vill ta bort den här svarta t-shirten med volangärmar som har knappar som matchar kjolen. Så man kan ju ersätta den med någon annan tröja om man vill också. Men det är ju gulligt när det matchar, det vet ni som har sett mina videos tidigare. Jag är svag för matchningar. Den har också reglerbara axelband, inte sådär jättemycket, kanske 2 centimeter, men det räddar kanske sommaren för någon i alla fall. Jag kommer ihåg när jag var liten och mina föräldrar gjorde egna batik t-shirts hemma. Och tro det eller ej, men den här trenden tror jag är tillbaka, för jag ser de här mönstren överallt. Så självklart passar jag på att klicka hem en klänning till min dotter i det här populära batikmönstret. Det är en ribbad klänning som jag köpte i storlek 130 till min 110 cm dotter. Och den är ganska lång på henne. Så har jag inte helt fel och om den här håller så kommer hon säkert kunna ha den i ett par år till. Alltid när jag beställer någonting från Shein så får min dotter lite fria händer där på slutet och klicka hem någonting som hon själv har valt. Och unicorns i all ära, men det slutar ju med att alla plagg har minst en liten unicorn-detalj. Men jag förstår henne, för kolla på det här fina sättet. En tröja med ett unicorn-ansikte och kroppen slutar på kjolen med en unicorn-svans. Här kommer ännu ett sätt med huva och det här är så tufft, för när man har det på sig så är liksom trycket på tvärtomsidan på över- och underdelen. Trycken tycker jag är så här både coola och gulliga och bidrar till en så här skön avslappnad stil. Ja, men nu är vi tillbaka till batikmönstret och Shein har ju otroligt många t-shirts att välja bland, från 30 kronor uppåt med olika tryck och färger och former och mönster. Och oftast så hänger du med en lite så här halv cheesy text på köpet också. Då är vi framme vid sista plaggen som är 2 matchande klänningar som jag har köpt till mina döttrar. Och mitt hjärta bara blöder när jag tänker på hur gulliga de kommer vara när de springer runt i de här tillsammans. Det är ett tunt, härligt, somrigt material med gulvit randigt mönster och en rosett upp till. Nu har ni säkert suttit under hela halen och tänkt på vart mina kläder kommer ifrån. Och såklart kommer alltihopa också från Shein. Om du vill se fler klipp och recensioner av mig, glöm inte att gilla det här klippet och följa min sida.